Jag ska beräkna symmetrilinjen här. Och det man kan göra om man har de båda nollställena, det är att räkna ut medelvärdet av de här båda nollställena. Då kommer man fram till symmetrilinjen. Så jag tar alltså då minus 3, lägger till 1 och delar med 2. Minus 3 adderat med 1, det är minus 2 genom 2 som är lika med minus 1. Så symmetrilinjen då är då x är lika med det här medelvärdet, alltså minus 1.